Atle Gregersen, så vi til Portugal, og fyrreisingene er i gang til distinn mot Portugal. Hva kan du si om det? Nei, stort kan si at vi øyelig spenter. Vi vet at du håper på selv sommer, og nå har vi finnet rekt. Så det gjør det, siden vi har uthalt litt å trene, men vi øyelig spenter, og vi bryr på på det taktiske fyrreisingene til distinn. Man har jo sjokk av at vi er ikke med en klubbly, så det noen taktiske finesser, og så ikke finesses litt av det. Men det vi bryr arbeid på, så vi bytter stemning opp nå, og det er en fantastisk vika, og Og vi bara öle spenter och läge vi ska ta öle gott. Kuxa du då du husar Portugal? Jag husar marra, irriterande, skuffande. Stund 21 ska falla i rutschen. Det var ett tapp 6-0. Det var en rejäl kjell känsla. Vi har haft en så fantastisk upplevelse i Arne i Lettlande. Och det har lukat som räknar i borster. Tog jag att vi leverar vid Kjördl mot Portugal. Och tog här har vi också det hävna, men alltså för jag när det öl området vi får average på blåst och att annars så kan det ta kan bli löjt. Men här är en bättre välvilja till tror jag att vi då visste ankte för att vi kunde det vara mäktiga insats mot Stern Jones så det har vi det sats på här för. Det är en distinktion den mot Andorra. Ejne i Chamarra kanske på det samma där men är det ett land att hävna eller hur ska vi då? Ja 100%. Vi fick oss en kritik i förrjon. Och inte kritiserar och mer än vi gör själva. Vi vill så jävla gärna ha vunnit nere. Vi har följt och vi blev behandlade ganska center unfair. Jag har behandlat några fotbollsspelare unfair så vi ska shit här i gråten där. Men vi har absolut några hävna och tog är det allt av gärna för oss när vi får 5 000 föringar i ritchen. Klara att sätta tar under ett maximalt rusht bäge för Asgården och för oss. Så vi kan slå att det ska mötas mer på tjejstid. Vi tar 5 nu runt Lodge. Det kanske inte är vi tar 8 och så får jag upp 11 och bygga upp på Amen. Men det är alltid avgörande för att få stål för att förska första stund. Jag har alltid varit här i Wurst. Wurstinger fällde nästan till Årsvöld. Stäbafinalen här var efterfullt. Asgården tar fullt mot Schweiz. Så det är väldigt viktigt att vi får den tendensen till att fortsätta. Och det betyder att vi skulle ge oss en dröm om Kjolven. Och det är vi absolut klara till söndagen. Men vi börjar vid hösten.